Ja, välkomna hit. Presskonferens södra mot assyriska. Asrudin, Valentic och Mats Gren. Asrudin, säger jag rätt? Precis, äntligen någon. Tack för det. Okej, varsågod och snacka så mycket du vill. Först jag vill gratulera. Det är 3 poäng för J Södra, 3 poäng som de verkligen behöver i den fighten och i kontrakten. Man kollar matchen, jag tror personligen första halvlek är riktigt bra fotboll. Och andra halvlek är mycket mer kamp. I den kampen de är mer duktiga. Första kvarten J Södra är riktigt bra. Precis som vi har väntat den bilden. De är taggade, de måste komma fram och de började skapa efter. Jag tror första anfall direkt avslut på mål. Men efter första kvarten eller 20 minuter vi tar mer och mer över och i den perioden 20-25 minuter riktigt bra fotboll från assyriska. Vi har skapat 2-3 fantastiska lägen från spelet, 2 från fasta situationer. Som jag sa alltid till grabbarna, om vi gör inte mål i bästa perioden i matchen vi kan inte vinna matchen och vi gjorde inte mål idag tyvärr. Vi hade tillräckligt bra läge. Andra halvlek vi tappade spelet i mitten och när vi har ingen spel i mitten vi är inte farliga. Det blir mycket mer kamp, vi sparkar bollen, de vinner, de försöker via kanterna, framförallt via våra vänsterkant. Vi visste. Och efter jag förlorade matchen, jag gjorde 3 byten och inte en enda byte har gett någonting till oss, vi blir sämre. Vi blir sämre faktiskt. Och så det är din förtjänst att J Södra vinner då? Ja, det är faktiskt ibland man gör rätt. Med byte det är 50-50, man vet aldrig. Men det är logiskt byte, det är Stefan som är explosiv, Fuad som är explosiv och på slutet Filip Hellqvist för att kunna få lite energi i mitten. Vi kunde inte vinna bollen men vi blir mycket sämre. Och J Södra hade full kontroll. Brandebron slocknar i andra halvlek. Vad menar du? Ja, han spelade ju, han fanns ju knappt i andra halvlek. Men det är inte bara Brandebo, det är alla. Det är Aganovic, Brandebo och Klevon, våra tre offensiva spelare. Som jag sa, om mitten funkar inte, om vi kan inte aktivera dem från mitten med bra bollar, då de är dåliga. Men definitivt jag gjorde misstag. Jag gjorde misstag med byte. Andra halvlek. Tyvärr. För oss. Ja, Mats. Gjorde du några misstag idag? Det gör man väl alltid, eller? Nej, det var ju... Analyserade bra. Det var för att vi kom bra in i matchen tycker jag. Första 20 minuterna såg det riktigt bra ut. Men sen tappade vi tappade mittfältet helt sen och fick jaga väldigt mycket boll. Kom fel i positionerna och hade lite tur att vi kom in med 0-0 i halvlek tycker jag. För de hade ett par farliga situationer. Vi ställde om sen då så vi gick ner och spelade det systemet som vi ofta har spelat då. Med en Sorab som spelade lite mellan försvaret och 4 stycken mittfältare framför det eller hur man ska säga då, 4-3-3 eller. Så Tommy låg ensam på toppsen och då fick vi tag på mittfältet mycket bättre och hittade rätt i positionerna, kunde vinna väldigt mycket bollar och det kändes också att ganska stabilt i andra halvlek tycker jag. Och sen var det ju skönt att vi fick göra ett mål också. Jag ser att vi hade ändå rätt många avslut på mål. Jag trodde inte vi hade så många idag i alla fall, men vann ju dem återigen då, men idag vann vi matchen också. Det kändes otroligt skönt också att vi inte släppte till. Jag tror inte några riktigt farliga chanser, framförallt i andra halvlek. Så jag är självklart nöjd. Inte kanske med spelet över 90 minuter, men just som situationen just nu är så kommer det lite i andra hand. Så de 3 poängen var ju det som var otroligt viktigt för oss idag. Kallisir gick ut själv. Ja, han började känna av baklåret lite och då vill jag inte ta någon chans. För vi har 3 viktiga matcher kvar också och Kalle vet jag att han håller också där bak. Så det är ingenting att chansa på utan då måste jag ta av honom när han själv börjar ge ett tecken på att det börjar dra ihop sig i baklåret och så det var bara samma sak med Fidde också, kände av ljumsken då så det var flera som... Viktor var ju lite småsjuk. Vaknade upp och var lite småsjuk i morse då, men han fick bita ihop hela matchen. Så. Närnshaw fick ju rött kort på start till där. Hur ser du på den situationen? Ja,
Michael själv säger det, Michael säger ju att linjedomaren står och skriker på honom att han ska sätta igång spelet snabbt och domaren tydligen, som inte Michael förstod då, pekade på att han måste vänta på en ny signal. Men står linjedomaren och skriker att han måste sätta igång spelet snabbt, så förstår ju inte jag detta riktigt. Men jag vet inte nu, det är det Michael säger då, så jag tänkte jag skulle lyssna med domaren sen för att se vad som egentligen hände där. Det är det är mycket dumt självklart för nästa match nu också då, men ja, nu är det som det är, tyvärr. Smiley, när väntas det besked om honom? Ja, jag hoppas ju att det kommer nu väldigt snabbt den här veckan då, så att de inte drar på det nu till efter landskamperna, för då nu har vi ju 2 veckor vi kan träna på, men vet jag inte om där vi kan spela så vet jag inte riktigt hur jag ska träna, vilken formation heller. Så jag hoppas verkligen att vi kan få besked i morgon eller på onsdag på det, men jag vet inte.